Tjena, Krille här igen från NBHS. Jag såg ner den här källan som har varit nere innan. De gånger som har varit nere och filmat innan så filmat med app på mobiltelefon. Nu har jag så riktigt i och med att mäta den ner. Och ska se om vi får samma mätningar som har fått innan. Får vi det så då vet man att de stämmer spurgrejerna som använder till. Jag ska även försöka använda en liten spurg. Jägarverktyg på telefonen, kommunikationsverktyg. För jag känner att nu man har lite bättre grejer så jag verkligen kolla upp hur skum är det här känner egentligen. Är det någonting som är paranormalt eller någonting som inte är paranormalt? Nu blir jag så här. Går jag fixar. Och detta kommer bli sista videon jag lägger upp nu från källan med paranormalt i källaren. För får vi någonting på film, då kan vi konstatera lite att det är paranormalt. Ser min fru någonting, hon kommer filma ett par av Night Vision. Så att jag kommer inte se så mycket framför mig överhuvudtaget mer än blixten från kameran här. Men vi går ner och kollar. Då kör vi. Yes, som sagt, vi ska köra med en riktig MF-mätare idag. Innan så har vi kört med LaxTon's egna spökjägarappen som utvecklas själva. Och True MF-detektor för man heter på telefonen. Men får vi samma mätningar som jag fått innan och särskilt med Skrubb 98. Som jag varit med om innan att fått väldigt höga mätningar. Så då kan man bara spekulera lite. Jag vill att du säger till om du ser ljusföremål eller om du ser något helt annat eller hör något annat så vill jag att du försöker fånga så mycket som möjligt. Mm. Yes! Så att enda ljuset jag har i det som är från blixten. När jag och polare var nere för ett tag sedan så fick vi väldigt konstiga mätningar här. Men det som ska bli mest spännande är att se den här skrubb 98. För får vi med samma mätning som fått innan så... Du väntar lite där. Eller, nej, det reflekteras från plasten på lådorna. Okay. Jag tänkte, gud vad det glittrar. Det var... Då får vi inte samma värde från den skrubben. Då är det ju någonting som inte stämmer heller. Jag har aldrig använt den här innan, så att jag hoppas att det utslår på två spik. Det ena försvann. Intressant.
Jävligt intressant. Jag har gått förbi. Gå tillbaka lite. Här är en stor 98. Okej, det här är väldigt lustigt. Ja. Som sagt, innan jag har varit och filmat och använde EMF-apparna så var det en full utslag som ni kanske har sett. Du kan inte jämföra med den appen då, som du använde då? Då får du byta telefon och filma mig i så fall. Yes. Det som är väldigt intressant är att apparna gav utslag när jag har filmat innan. LaxTons egna app på ett utslag och den appen använder de själva när de gör EMF-svep och även EVPs och använder motion scan eller vad det nu heter på alla. Så att jag vet inte om det är bekräftat att det är hemsökt eller inte, om det är bara normalt. Min fru såg det som flög som sagt. Om det är damm, vissa grejer var damm så var det inte klart och tydligt. Men det mest intressanta är att både min fru och jag känner av när det flög förbi och fick rysningar. Det var ju också det att det gick väldigt snabbt de här grejerna. Dammet följer ju liksom långsamt ner. Och de här, om det var två eller tre, var ju liksom väldigt snabba ilningar som liksom gick förbi. Var det då du kände av det? Det var då vi rös till, båda två. Men det gav ju inget utslag på mätaren. Nej, det är inte alltid det gör det. Vad jag har märkt det här. Så att det är intressant att vi har sett... Ja, dammet kan ju... Det verkar konstigt att det inte är bara normalt. Men de är som flyger liksom... Var att de flög... Ändrar jag riktning lite när man flög, eller hur ska du beskriva hur som sak? Alltså, den första var ju liksom högst upp i högra hörnet och kom liksom snett. Och sen så, om jag kommer ihåg den andra, den var ju liksom nere och kom in i bilden och sen liksom gick neråt. Så att... Ja, jag ska kunna titta på filmen sen när jag kommer upp den och så går igenom materialet och ser själv. Så att det är lite osäkert om verkligen bara normalt eller inte. För jag har försökt göra EMF-svep med den här, kollat efter energier. Gav utslag snabbt var en skrubb, sen försvann det. När jag hade mätt den stilla. Vi har sett, eller det är så att du har sett den här som flyger och vi båda rör still. Det är väldigt intressant. Kanske skulle gå ner hit på natten. Det har varit väldigt intressant att göra. Man ska göra ett sista svep med den här nattetid. Och det som har varit väldigt intressant att göra mest. Det är inte klockan 12 som man har trott i spöktimmen, utan det är klockan 3. Som kommer inte ihåg med ett häxtimme, inte på svenska witch hour. Kallas ut på engelska. Men jag ska gå igenom materialet och se om det är något ljud som man hör. Som vi inte uppfångade nu när vi filmade. Så att tills jag får lite bekräftelse på att kolla det ena materialet så är jag osäker på om det är paranormalt eller inte. Men jag känner att jag vill göra ett sista försök så får vi filmat, gå ner nattetid så och det händer någonting då, då blir det väldigt mer intressant. Men det ska vara stort tack för att ni tittade så kommer snart med en spännande video och även en vlogg kommer läggas upp med mina paranormalupplevelser som har varit med om och sitter och berättar i 14 delar. Så att missa inte det. Tack så mycket för att ni tittade. Tjena! Tjena, krillar igen.
Jag ska göra ett test till. Nej, nere i källaren. Jag var helt själv och filmar. Jag har bytt batteri i min EMF-mätare där. För att vara säker på att det inte är dåligt batteri eller någonting i det. Så ska jag gå och filma och se vad som händer. Får jag annorlunda utslag nu när jag själv, även om min fru var med. Då kan jag undra också vad det är som är fel. Så att vi ska släcka lampan. Så sätter jag den här. Nu ska vi se vad som händer. Wow. Nu får jag rysning. Den står och blinkar på 3. Det där var jävligt intressant. Inte telefonen som påverkar, för den är för långt ifrån. Wow, du. Jag tror inte att det var, nu ska vi se, 90. Det är intressant. För när min fru var ner och filmade, fick inga sådana här mätningar. Så att, det här är jävligt intressant och mätaren är långt ifrån telefonen. 4. Wow! Shit! Nu är vi skrev 98 igen. Okej. Okay. Det ger inga utslag här. Jo, nu är utslag på 2. Om ni ser där. Kanske lite svårt att se. Okej. Vi ska testa den här grejen. Bytte bara läge. Wow, helvete, det försvann för fan nu. Vet du, ni såg det? Så det har ingenting med min... Nej, det har ingenting med telefonen att göra. Jävlar, åh du! För helvete! Okej, okay. Jag tror nästan att... det är inga konstanta spikar. Men någonting kommer att ge utslag och försvinna.
Så att det här är intressant. Och sagt, jag ser inte någonting som är bakom mig nu heller. Helvete. Den här skrubben har vi fått utslag på innan en gång. Intressant. Jävligt intressant. Wow, helvete. Det känns som att någon sitter på den jävla stolen. Jag kan testa ju så här. Är det någon som sitter på den stolen? Kommer utslag. Kommer utslag om de sitter på stolen. Jag såg att det rörde lite där. Nu börjar jag känna mig väldigt jävligt illa till mods. Kan jag säga vad här nere? Wow! Fuck! Du, nu börjar jag verkligen känna att någonting inte vill ha mig här nere längre. För som sagt, nu börjar se hur den börjar leva sitt eget lilla liv nu. Så att det som vi upptäckte här nere förut min fru var med. Jag tror att det var för att batteriet inte var så jävla bra i den. För sådana här mätningar fick jag inte innan. Eller så är det att jag är som jag sagt innan jävligt mottaglig för övernaturliga paranormalt. Jag känner mig inte välkommen här nere i källaren längre nu. Jag tänkte jag ska... Oh jävlar, ja. Där har jag stått i den jävla kroppen. Woo! Vad fan är det här? Jag hoppas att ni ser vad som händer på EMF-mätarna nu. Det är creepy. Någonting vill inte ha med här nere, det kan jag säga. Vi ska testa att köra kommunikation igen.
se vad vi fångar upp. Jag vet inte hur den här appen som använder nu Ghostware säger ska vara väldigt pålitlig. Så vi testar. Finns det någon här nere som vill kommunicera med mig just nu? Jag känner av att någon är här nere. Ni gör utslag på EMF-mätaren. Finns det någon här nere som vill kommunicera? Finns det någon här nere som vill kommunicera? Okej, jag måste göra så här. Finns det någon här nere som vill kommunicera med mig? Jag ska gå tillbaka till 98 där. Det var innan. Finns det någon här nere som vill kommunicera? Är du en man? Har det dött någon här? Var det någonting som du vill kommunicera till mig? Okej. Vi ska testa Spirit Box igen. Jag vet inte hur pålitlig den appen är heller, men vi ska bara sätta reda på när den funkar. Är det någon här nere som vill kommunicera med mig just nu? Är det någon som har dött här nere? Har du dött här nere? Kan du säga om man har hittat gravplats? För denna runt här. Vill att jag ska gå härifrån. Om du vill att jag ska gå härifrån så säger du nu. Min kamera slogs precis av och det har jag aldrig gjort innan. Precis när jag gick utslag där. Jag känner att jag inte är välkommen här nere längre. Nu börjar jag må jävligt till när jag var här nere. Men det känns som att någon är bakom mig. Det här var väldigt intressant. Som sagt, min fru var med nere. Så hände inte detta. Utan jag bytte batterier i EMF-mätaren. Och fick helt annorlunda utslag.
De är så intressanta än vad jag själv är nere nu också. Det är bara folk som går utanför. Men jag känner helt klart att någon vill inte ha mig där längre. Jag vet inte om man har fångat några djur på bild. Eller djur på bild. Djur på video. Någonting sånt. Just nu är jag lite väl uppskrämd så ni kanske hör. Men så intressant är det också att det flashade till på EMF-mätaren som fan. Sen dog kameran och stängdes av så fick sätta igång den igen. Det var väl också väldigt intressant. Men utifrån det här, nu har jag även gjort det med riktiga EMF-mätare och gått själv. Gärna ännu nu och fick helt annorlunda mätningar som sagt än vad min fru var med nere. Så. Shit. Okej, ja. Den går på automatik. Så att, ja. Jag skulle våga påstå att det är någonting med den här källan. Jag ska kolla igenom alla klippen här nu. Och se om jag hittat någonting. Som sagt. Jag kommer lägga upp vlogg med mina paranormalupplevelser som jag varit med om sedan jag var liten. Det kommer läggas upp i 14 delar som sagt. Så att ni ska stort tack för att titta på den här videon och om ni sett någonting helt annat eller hört någonting som inte jag har hört så skriv gärna i kommentaren. Gilla detta klippet, ge tummen upp, allt uppskattat. Ha det gott så länge. Tja!